Hey Ella, this is your Blanda ketchup or glass. Let's do your test stamp. So, do we glass? So. Tar vi ketchup. Ketchup. Ugh. Det var inte gott. Blanda inte ketchup. Blanda inte ketchup med glass. Det var inte gott. Man ska inte blanda ketchup och sprit. Det är inte heller gott. Det är det ju inte, nej. Det var inte gott. Nej, det var det faktiskt inte, nej. Testa inte det. Bra tips. Hej då!